Sverker, du har bland annat varit statschef i den nordiska bataljon i frihetsbevarande styrkan i Bosnien. Hur hanterade du alla dessa intryck? Hur påverkade alla händelserna dig som person? Det måste vara hemskt att vara där på den tiden. Alltså det var en... Det har många dimensioner, ska jag säga. Alltså, å ena sidan kan man säga man utvecklas som människa så tillvida att man lär sig var man har sina egna gränser. Man inser också att leda människor i med- och motgång är inte i alla stycken enkelt. Jag har stort förtroende för dig. Men i den svåra händelsen så kan det mycket väl vara så att du faller igenom ändå. Det vet jag inte och det syns inte på den klädedräkt jag har. Nej. Utan det kommer situationen att avgöra. Och vi hade en del sådana också när vi förlorade soldater eller fick skadade soldater. Där deras kopplingar utanför soldatyrket sedan tidigare påverkade hur de reagerade. Så att man utvecklas i sitt ledarskap. Man lär sig en hel del den hårda vägen. Sen finns det brottstycken av upplevelser som jag alltid kommer att bära med mig. Som man glömmer inte. Ja. Som jag har försökt använda i olika sammanhang. Jag har till och med varit ute och pratat med mina barns skolor. Och det är ju tillbaka i tiden. Men försökt förklara för dem att det finns många saker som ni tar för givet. Nej. Som de jag möter där skulle ge ett ena handen för. Precis. Och så är det på många andra ställen i världen också. Men jag tror det är nyttigt för en hel del av svenska ungdomar att förstå att de har det ganska bra. För att uttrycka sig milt. Sverker, att vara överbefälhavare, räknas det som ett politiskt uppdrag? Nej, det är riksdag och regering som styr försvarsmakten. Men jag är i svensk statsförvaltning myndighetschef, så det är inget politiskt uppdrag. Men vilken förhållande finns mellan regeringen och svenska armén? När du säger armén, det är ju Sveriges försvarsmakt. Ja. Alltså, jag skulle vilja uttrycka det så här att riksdagen fattar de besluten och styr via regeringen vilka uppgifter Sveriges försvarsmakt ska ha. Och sen fördelar jag det inom försvarsmakten mot armén, flygvapnet och marinen. Men i grunden utifrån vad riksdagen har beslutat. Så det är inte på något sätt Sverkers fritt valda arbete utan jag verkställer det som de vi har röstat fram styr oss med. Så att det är en helt demokratisk ordning i det avseendet. Sen försöker jag ju tillsammans med min personal att ge också ett råd till regeringen i olika fackfrågor. Och jag, i de flesta fall så tycker jag att de lyssnar. Sen är det därmed inte sagt att de alltid gör precis som man föreslår. Men jag förväntar mig där alltså i ett professionellt utbyte att de åtminstone ska lyssna på det militära rådet. Vem är din chef? I arbetande formell mening så är det försvarsministern, men riket styrs ju av regeringen. Kan du sitta Kvarisverker om general om Lars Ohly blir försvarsminister? Alltså, i grund och botten är jag ju utsedd av regeringen. Så att är det så att de har fortsatt förtroende för mig så har jag ju... Det förändras ju inte för myndigheten, försvarsmakten i den relationen. Det bygger inte på en personlig relation. Okay. Så att vi får väl se. Hur är dina kontakter med oppositionen då? Alltså jag träffar alla företrädare för myndigheter respektive politiken som känner ett behov av att prata med oss. Alltså träffar jag dem också i olika sammanhang. Alla på en gång senast var ju i samband med Folk och Försvar i Sälen. Då var det såväl Lars Ohly, Peter Eriksson som Mona Sahlin. Men också statsministern Fredrik Reinfeldt, försvarsministern Sten Tolgfors. Så att jag sätter inga begränsningar där. Alltså för mig som chef för försvarsmakten så är det regeringen som efter riksdagsbesluten styr. Så här funkar demokrati? Ja, det är bra. Kan du säga till mig, Sverker, vilka stora skillnader som finns mellan alliansen och den rödgröna oppositionen gällande försvarpolitiken, försvarmakten? Nej, alltså... Skillnaden. Det kan hända att nästa val blir kanske rödgröna och regera landet. Nej, alltså först måste man hålla isär och det tar sin utgångspunkt i det jag nyss sa. Alltså, riksdagen fattar beslut, regeringen styr. Jag har att förhålla mig helt och hållet till de uppgifter jag har just nu med sittande regering. Sen finns det ett antal underlag, om jag tittar tillbaka historiskt. Vi har något som vi kallar försvarsberedning som arbetar med olika uppgifter på regeringens uppdrag.
De lämnade en rapport så sent som föregående år med delar av det innehåll som vi nu arbetar efter. Och det var huvuddelen av riksdagens partier som var med där. Mm. Och Mona Sahlin uttryckte ju i Sälen att Försvarsmakten behöver långsiktighet och lugn och ro. Så att jag hoppas att det ska, liksom, oavsett vem som är statsminister eller regering, att det är den linjen som ska gälla. För det är Sveriges försvarsmakt och den behöver ju följas utifrån svensk... Det är en nationell sak. Ja, det är tycker inte jag. På en parti. Nej, alltså man skulle ju önska sig att det här egentligen följde en mycket bred väg alltid. Mm. Sen inser jag också att ja, det kommer att vara nyanser i det här. Så att jag koncentrerar mig på att lösa den uppgift jag har just nu. Och sen... Men vem vill spåra mer eller mer? Moderaterna eller Socialdemokraterna? Ja, alltså just nu i de resonemang som har varit så har ju oppositionen uttryckt att de vill spara mer. Mm-hmm. Men alltså, jag säger igen, jag löser uppgiften som jag har nu. Kommer den diskussionen efter... Men du har också egen opinion? Ja, absolut. Men, och jag pratar med dem också och lyssnar och förklarar precis det vi har pratat om också. Mm. Men vi måste också förstå att det yttersta vi skyddar i demokratin, det är också att det kan göra sådana här svängningar. För det är riksdag och regering som styr. Det är inte Sverker Göransson som väljer Försvarsmaktens uppgift. Sverker, hur uppgör man att det verkligen finns en hotbild mot Sverige? Kan du specificera någon hotbild? Ja, men det du nu tar upp är en väldigt komplicerad fråga. Alltså ytterst, då är vi tillbaka till det jag nu sa. Ytterst måste riksdag och regering definiera hur man vill dimensionera sin försvarsmakt. Men du, vad tycker du? Alltså jag har ett uppdrag och ställer själv ett uppdrag i organisationen att kontinuerligt värdera hur saker och ting sker och rör sig i omvärlden. Just nu är vår bedömning att det finns inte ett konkret militärt hot. Alltså det står inte... Inga terrorhot heller. Nej. Men det är inte samma sak som att det inte kan att hända saker och spänningsfält. För väldigt mycket i dagens värld handlar om tillgång till energi och förflyttning av energi både på vatten, under vatten och så vidare. Och alltså tittar du så har ju vissa länder har ibland stängt av energitillförseln för andra för att man inte är riktigt överens. Och det där kommer fortsatt att gälla och det kommer att påverka oss också. Så att arbeta som nation där i att vara så oberoende som möjligt, det är kanske den lugnaste vägen. Men om det finns ingen hot, vad ska vi egentligen ha försvaret till? Nej, alltså försvarsmakten är ju, det är Sveriges resurs, en försäkring. För att lika lågt direkt militärt hot som råder nu, lika tydligt var hotet för ett antal år sedan. Och varken du eller jag kan tala om hur ser det ut om 5 eller 10 år från nu. Så då är Försvarsmakten en garant, ett verktyg för riksdag och regering att försvara svenska intressen som inte nödvändigtvis behöver vara här hemma. Mm. De kan vara på andra ställen också, så som vi nu solidariskt arbetar i Afghanistan eller på andra ställen. Ja, vi kommer upp på ett annat ställe.